Vi står här, lyssnar på något avlägset, morrande, rytande, konstigt ljud. Säger vår naturvetare, vad är det vi hör? Jag tror inte det är från av människan skapat. Något djur är det, däggdjur. En vad? Stor apa, kattdjur. Jag tror inte att det är en katt, det tror jag inte. Nej, apa. Det låter som en blandning mellan ett lejon och en moped som försöker starta. Dåligt med olja, den motorn då. Ja, vi får vandra vidare. Vi får leva i ovisshet helt enkelt.